Hej och hjärtligt välkomna, Peter är så här. Vi sitter här bak i baksätet i din bil, Harry. Du är delägare på elmacken här i Gislaved. Ja, absolut. Nej, men här sitter vi bra. Här sitter vi i Nissan Ariya. Ja. Och sen har vi tittat lite på elmacken här idag och pratat om avgifter kring kostnader. Vad egentligen, vilka avgifter som finns när man driver en operatör. Utöver det spotpriset som oftast kunderna ser. Vilka andra avgifter som finns när vi pratar om kostnader för att driva en snabbladdningsstation. Och detta har vi pratat om i en helt egen video som jag länkar till beskrivningen. Du har ju andra saker att tänka på. Det är inte bara effekttariffer och så, utan det är ju spänning, det vill säga volt då. Vi har ström, det vill säga ampere. Den här bilen vi sitter i, hur många volt laddar den med? Den här bilen har ungefär en nominell spänning på ungefär 370 volt. Så det här är så kallad 400 volts arkitektur då på den här bilen. Men vi har ju en Ioniq 6 bakom oss och där har vi 800 volts arkitektur. Där är ju lite komplikationer när man ska ladda på en sån här laddstation som vi har här som är 500 volts baserad. Det vill säga att den kan max leverera likström upp till 500 volt. Så efter det så måste bilen hjälpa till för att spänningsomvandla på något sätt då, för att det ska kunna mötas i batteriet då, för att man ska kunna ha rätt spänning. Och det man gör då på en Ioniq 6 till exempel är att man använder bakre invertern för att kunna möta spänningen då mot vår laddare. Och då är det så att Ioniq 5 och Ioniq 6 och EV6, de lägger sig mot laddarens sida då på en konstant spänning på 455 volt. Som då bilen sen i sin tur omvandlar till batteriets naturliga spänning som är högre än så. Så det sköter bilen själv. Men mot laddarens del så ser det ut som att det är en bil som konstant begär 450 volt ungefär. Men det gör att de 800 volts bilarna kommer inte upp i sin maximala hastighet här på 400 volts laddare. Är det korrekt? Så är det ju. Och det beror ju på vilken hårdvara som finns i bilarna. Tittar man på till exempel Ioniq 6 och Ioniq 5 så har vi en begränsning där på 230 ampere som den invertern som hanterar det här har en limit där. Och det, i praktiken så innebär det strax över 100 kilowatt i effekt då. Tittar man på en Porsche Taycan eller en Audi e-tron RS så är det lite annorlunda för att de har en egen ombordladdare som i de flesta fall är 150 kilowatt då. De kommer ladda lite fortare här än Ioniq 5 till exempel. Varför har bilindustrin och även då ni i laddindustrin, kan man säga det, om det är en bra laddbransch, varför är det olika? Kempower som vi har här har ju haft en variant där man har haft en laddare som har 800 volts. Upp till egentligen 900 volt kan man egentligen säga. Det som då händer när man ansluter en 400 volts bil, det är att man tappar lite strömstyrka eftersom man har så brett spänningsomfång. Så tappar man lite grann på de kraftmodulerna. Så det som är nytt som har kommit från Kempower och alla nya Kempower-stationer som byggs är något så kallat adaptive voltage. Det vill säga att man seriekopplar två stycken moduler och på så vis får upp spänningen till de här upp till 1000 volt egentligen. Och då tappar man inte strömstyrka som man gör när man har så brett spänningsomfång som på de andra. Men bilar då, varför har man en viss specifik volt? Alltså varför gick man från 400 till 800 volt? Vad vinner biltillverkarna på det? Alltså det där är ju en ganska komplex fråga. Mitt sätt att se på det utifrån ett laddoperatörsperspektiv är att med rätt spänning, alltså övre halvan av 400 voltspannet, så tycker jag att det finns i dagsläget på personbilstrafiken ingen större vinst att gå upp till 800 volt. Man kan med en bil, om man tittar på bilar som har en hög spänning, alltså som ligger runt 450 volt, få väldigt bra laddhastigheter även med 400 volts teknik. Men såklart att 800 volts bilarna kräver ju mindre strömstyrka. Och därmed också mindre värme och sådana saker. Men det är en dyrare arkitektur att bygga på idag eftersom det är ganska nischat fortfarande. Det är inte alls för många personbilar som har 800 volt teknik. När du planerade för elmacken, var det självklart att välja Kempower? Till slut så var det självklart. Detta är ju egentligen andra halvan 21 som jag gjorde det här planeringsarbetet. Så fanns det en del andra konkurrenter som jag tittade på också.
Men det föll på Kempower framförallt på grund av den modulära uppbyggnaden. Att du har separerat kraften i ett skåp och sen att man skjuter kraften dynamiskt då till ladduttagen där det behövs mest. Det sättet att göra det på är ju ganska så unikt. På det området finns ju ingen konkurrent än egentligen Tesla Supercharge som gör det på liknande sätt. Men det är ju inte liksom tillgängligt för gemene man. Utan den tekniken håller Tesla för sig själva. Varför tror du att det bara är Kempower som erbjuder den tekniken? Vad finns det för fördelar med att inte göra så? Jag ser inga fördelar. Jag tycker att det modulära systemet är det man ska köra på. För att då säkerställer man att alla bilar får den kraften som behövs. Och man också centraliserar hela kraftskåpet utan att man behöver ha kraften där kunden befinner sig. Och därmed också en mer klumpig miljö i kundytan. De tar väldigt mycket mindre plats på kundytan. Och också du slipper fläktdjur och allting sånt som också bidrar till en bättre upplevelse. Vad ser du som eloperatör när bilar laddar? Jag har förstått att du har lite av en fäbless för att se vilka bilar som klarar vad. Ja, men vi alltså CCS-kontakten eller CCS-standarden tillåter ju en hel del kommunikation mellan bilen och laddaren. Och där ser man bland annat då, du ser olika spänningar på olika batterier, strömstyrkor, också laddkurvor, hur det ser ut på olika modeller. Laddaren kommer ju också utifrån det gissa vilken modell som är ansluten till laddaren. Ofta så kan den läsa av det genom på lite olika sätt. Så det finns lite olika sätt som man kan göra det på. Med Kempowers backend-mjukvara har allting som krävs för att det ska kunna ske. Så att vi får väldigt mycket information som laddoperatör om olika bilar och lite sånt där. Varför erbjuder du inte Plug and Charge? Det vi erbjuder idag är AutoCharge. Alltså vi kallar det elmacken AutoStart. Och då använder vi protokollet AutoCharge som är en kraftig förenkling av Plug and Charge. Plug and Charge som jag tror du syftar på kräver en helt annan integration egentligen. Ett samspel med biltillverkaren för att det ska fungera. För att då behöver vi kunna bli insläppta på att kunna läsa om det finns ett kontrakt som biltillverkaren eller bilen har sitter på som vi kan läsa av och därmed kan liksom se till att allting fungerar i bakgrunden. Och där är vi inte riktigt än. Så i dagsläget så finns det ju den typen av funktioner men då krävs det ju att man har att allting är i bilens hemmamiljö så att säga. Så då krävs det, om man tar en Mercedes-Benz till exempel som har Plug and Charge då, aktiverat via Ionity, så är det ju så att Mercedes släpper in det via Ionity för att där är man delägare via Ionity-nätverket och man låter Ionity också få den informationen. Och det är säkert en tidsfråga innan det kommer till alla operatörer, men vi är inte riktigt där än. AutoCharge, vad skiljer det då? Det skiljer framförallt på det säkerhetsmässiga planet. Tittar man på ISO 15118-2 som de flesta biltillverkare använder när vi pratar riktig plug and charge så är det ett mycket mer komplext protokoll än AutoCharge. AutoCharge använder egentligen ett Mac-ID kan man säga på bilens BMS som kommuniceras med laddaren och då kan man lägga in det i en vitlista i laddarens backend som då släpper på laddningen. Så det är ju, komplexiteten är ju rätt så stor där. Men jag skulle nog ändå vilja säga för den här typen av verksamhet att ladda en bil så tycker jag att AutoCharge, även om det finns en del säkerhetsmässiga tvivel kring det, så på det stora hela så är risken väldigt låg att det skulle hända någonting. Då är ju risken högre att man skulle till exempel då råka göra av med sin RFID eller att den kopieras eller någonting sånt. Då är den risken mycket, mycket större än att någon skulle gå in och manipulera in i BMSen på bilen. Finns det några bilar som det inte är kompatibelt med? Ja, det gör det. Det finns ju en del bilmodeller som slumpar Mac-ID varje gång man startar bilen. Och det är till exempel MEB-baserade bilar, alltså Volkswagens ID3, ID4, ENIAC, Q4 och så vidare. Men det fungerar faktiskt på senare årsmodeller. E-tron slumpar inte Mac-ID till exempel. Du har ju kortbetalning här. Ja. Och då kopplar vi in kontakten i bilen och sen så går vi bara och blippar vårt kort. Varför är det så svårt att införa för så många? För oss här på Elmacken så var det självklart egentligen från start att vi vill som en liten ny operatör erbjuda en så öppen lösning som möjligt. Och då hittade vi ett samarbete med Vaurity som är en svensk betallösningsleverantör kan man säga. Som levererar den här tjänsten till oss med kortbetalning och Swish. Så att för oss är app eller registrering och sånt i dagsläget uteslutet. Utan vi vill försöka fortsätta jobba med en öppen lösning. Men också kunna
kunna erbjuda på sikt då kanske en äkta plug-in charge och även jobba vidare med vårt koncept via autocharge-protokollet. Jag noterar att det är QR-koder på handsken här. Mm. Varför har vi inte QR-kod i skärmen? QR-kod i skärmen är just nu en begränsning eftersom vi behöver ha 8 olika typer av QR eller 8 olika QR-koder för att vi har 8 olika handskar. Men det är någonting som faktiskt jobbas på. Jag kan inte idag säga när det kommer, men jag vet att det jobbas på det från Kempowers håll att kunna få ut olika information på olika displayer då. Här ser vi då, Peter. Nu är det ju lite fläktar här i bakgrunden, så därför pratar jag lite högre, men här ser vi kraftmodulerna. Och det här är ju kraftmodul 1 och kraftmodul 2. De här är ju eller kanal B och kanal A. Och varje enhet här är på 25 kW. Så den här loddan här som man kan dra ut är på totalt 50 kW. Och här ser vi att vi har 4 stycken sådana. Så här har vi 200 kW. Och sen har vi ytterligare 200 kW här då. De som är belysta med blått här nu, det är de som används just nu för att stationen är igång. Så att de lyser med blått och de som lyser med grönt är vilande just nu. Vi har också en fördelningsmodul här nere som heter D8. Det vill säga att vi har fördelat kraften då till 8 stycken uttag som vi har här. Så att det är ju på Kempower-språk så kallas det en Dynamic 8-modul. Det vill säga att den kan dynamiskt fördela kraften från alla de här kraftmodulerna till de här 8 uttagen beroende på vad som krävs. Så det har vi i varje skåp, så har vi varsin Dynamic 8-modul och de kan samarbeta till ett och samma uttag om det så krävs. För att det kan ju vara så att en bil som är ansluten här kan ju också vara ansluten där samtidigt. Pratar vi då adaptive voltage som vi inte har här, då är det så att då jobbar de här två i stereo kan man säga, så att de är seriekopplade och då så går ju spänningen upp till, här har vi 500 volts moduler men jobbar de i serie så blir det då maximalt 1000 volt. Det är så adaptive voltage funktionen fungerar då i den nya produktlineupen som Kempower har. Här har vi en situation där vi har 5 bilar på plats som laddar och vi ser att det kommer upp en symbol här där det står delad effekt. Även om vi inte har någon ansluten här på 7:an så har vi fortfarande delad effekt här mellan bilarna och det är ju att vi har nått taket för vad skåpet kan leverera ut, det vill säga 400 kW på de här 5 bilarna som står här och laddar och därför får man en symbol med delad effekt. Så Ioniq 6:an här ska kunna ta emot 104 innan 80%, men det gör den inte eftersom vi inte har tillräckligt med ström helt enkelt för att förse alla 5 bilar med det de önskar. Nu förstår jag verkligen efter vi har varit besökt själva fläkten där borta, hela skåpet där. Ja. Vilken skillnad det är här tystheten då? Ja. Nu har vi nu är det rätt så blåsigt här idag, vilket ni kanske ser på mitt tunna hår här. Ja, vi är inte tillräckligt långt för att det ska märkas. Men det är ju en i längden så blir det en ganska stor komfortgrej att ha icke snurrande fläktar här faktiskt. För att här har vi en helt tyst upplevelse bortsett från den naturliga vinden. Och ställer vi oss borta vid skåpet då, som omvandlar då hela tiden växelström till likström, så behöver de här modulerna kylas och då blir det ett rätt stort oväsen hela tiden. Och med det så är det slut på oväsen här på YouTube, i alla fall för denna gången. Tack Harris för att du vill visa upp här. Titta också på vår andra video vi har gjort om just betalning och varför det kostar som det gör att ladda. Nu är ju det väldigt billigt här relativt sett. 4,95 just nu att ladda här på elmacken. Så har ni vägarna förbi Gislaved och Smålandia så hittar ni elmacken här precis vid Willys. Tittar vi på Rusta. Här finns också minst ett trevligt ställe att äta hamburgare. På så jag hotbox här. Det var riktigt gott. Ja, det var jättegott. Det var så gott som man fick ta en extra faktiskt. Så var det. Tack så mycket Aris. Sitt och prenumerera så hörs vi syns vi i nästa video. Hej.